Hej, Elsa här från Elsas bokhylla. Det är dags att visa vilka böcker jag vill och hoppas på att läsa i november. Jag är faktiskt tyvärr inne i en läsvacka. Jag har fortfarande sug på att läsa. Jag vill läsa väldigt mycket fortfarande, men jag har svårt att koncentrera mig. Så böcker tar lite längre tid än vad de brukar göra. Och jag är mycket mer kräsen än vad jag vanligtvis är. Så att jag är lite försiktig den här månaden också, eller november är jag också lite försiktig. Jag har ett par böcker, så jag tänker att vi dyker in i dem på en gång och så får vi se vilka som blir läsen. Vi börjar med Damma av. Min bokutmaning Damma av. Jag är sugen och tänkte testa lite facklitteratur. Och jag har 2 stycken böcker som har legat i hyllan väldigt länge, många år. Och jag är lite sugen på det helt enkelt och tänkte att jag skulle testa att läsa lite facklitteratur nu när jag har en läsvecka. Kanske det kan hjälpa att släppa lite. I och med att det ändå går sådär sakta att läsa för mig just nu, så kanske facklitteratur är liksom precis det jag behöver. Jag tänkte att jag skulle försöka ta mig igenom den här i alla fall. Not That Kind of Girl av Lena Dunham. En ung kvinna berättar vad hon lärt sig av livet. Jag har den här på svenska. Den verkar... Jag har hört att den ska vara rolig, hennes egna tankar, hon är komiker. Och den ska vara feministisk, den ska vara stark. Och jag tänkte faktiskt lyssna på den här, för den finns som ljudbok. Jag tror att den finns som ljudbok på engelska. Jag vet inte riktigt. Den här planerar jag att lyssna på. Jag tycker det ska bli kul att höra någon annan prata om någonting annat. Kanske det som... alltså någonting annat än att berätta en berättelse. Det är kanske det som kanske hjälper mig i min läsvacka. Jag vet inte så jättemycket om den här, men... Det står att med sylvass och slagfärdig pricksäkerhet levererar Lena Dunham, kvinnan bakom den tokhyllade tv-serien Girls. Jag har inte sett Girls, men i alla fall. Så den här skulle jag försöka ta mig igenom i november. En annan facklitteratur som jag tänkte jag skulle försöka läsa är en favorit av en favoritperson, eller man ska säga, favoritforskare. Richard Dawkins och hans debut The Selfish Gene. Han är ju professor i biologi och evolutionsläran. Så han har många böcker om just evolutionen, om DNA och liksom människan och hur vi kom till och lite sådär. Och det här är hans debut som jag har haft jättelänge. Jag har läst nästan allt han har skrivit. Jag äger nästan allt han har skrivit. Men just den här har jag inte läst. Och jag tror att den här ska få ta... Jag ska ta god tid på mig när jag läser den här. I och med att det är... Jag tror att det här ska vara mycket... Ja, men mycket om genetik och liksom DNA om djurens då. Så jag ska låta den här få ta tid. Så jag kanske inte blir klar i november, men jag påbörjar den i alla fall i november. Det är planen. Min andra bokutmaning, världslitteratur. I oktober var jag ju i Japan. Och i november tänker jag åka till Sydamerika och läsa The Hunting of Alejandra av V. Castro. Tror jag det är. Ni ser den här. Den är väldigt, väldigt snygg. Det finns som e-bok på BookBeat som jag tänkte jag skulle försöka läsa. Och jag vet inte så mycket mer än att den här verkar väldigt spännande. Det ska vara sydamerikansk skräck. Och ni vet ju, jag har ju stor förkärlek till sydamerikansk skräck på grund av Mariana Enriquez. Så jag är nyfiken på att läsa lite mer därifrån i den här genren. Så den här ska jag ta mig an. I bokcirkeln ska vi läsa en bok som jag köpte i år. Vilket innebär att med den här boken så jobbar jag lite förebyggande. Läser jag ut den här boken i november så kommer den ju inte att hamna i Damma av för nästa år. Jag pratar om Väggen av Madeleine Haushofer, kanske hon uttalar det. Det här har man ju, den här är ju en klassiker, en dystopi. Vi ska läsa den här i bokcirkeln alltså, och det här handlar om en kvinna som hamnar bakom en mur. Hon har de enda sällskapen hon har är det en ko och en katt? Eller en hund? I alla fall ett par djur har hon. Och den här ska vara långsam, den ska vara existentiell, mycket inre monologer tror jag. Så jag är väldigt mycket beredd på att den ska vara långsam. Jag vet inte så mycket om den, men man har hört att
det jag upplever är att jag tycker att jag hör att man antingen älskar den här boken och bara faller pladask och säger att det här är en av de bästa läsupplevelserna, eller så gillar man den inte alls. Så det ska bli intressant och vi ska alltså läsa den i bokcirkeln. Jag ser väldigt mycket fram emot den här boken. Jag köpte ju den på second hand i maj i år och jag ser sjukt mycket fram emot att få slippa ha den här i nästa års damma av. Det är ju också bonus att liksom läsa dem på en gång. Men det ska bli jättekul att diskutera den här boken också. Bokklubben då, ni vet ju, jag går på 2 stycken. En som jag kallar för bokcirkeln och en som jag kallar för bokklubben. Och i bokklubben så är vi alla lite i en läsvacka. Vi behöver lite lättsamma böcker. Så när vi skulle bestämma vilken bok vi ska läsa i november så sa vi vill ha en mysig, lättsam bok som inte kräver mycket. Och då hittade vi en bok som heter, jag ska kolla vad den heter. Nu ska vi se. Den heter Den smarta kvinnans handbok i mord av Victoria Dowd. Det jag har förstått är att det här är en bokcirkel som blir insnöad i ett hus och sen så kanske någon dör. Och vi tyckte att premissen verkade så himla rolig och lättsam och det ska vara en mysdeckare. Jag gillar inte mysdeckare i vanliga fall, men just nu när jag är läsvacka så behöver jag någonting lättsam och jag tror att det här ska vara perfekt för mig just nu. Så det är nästa bok i bokcirkeln, eller bokklubben. Då ska vi se, damma av har jag visat upp. Jag har visat upp världslitteratur och jag har visat upp vilken bok vi ska läsa i bokcirkeln. Och jag har visat upp vilken bok vi ska läsa i bokklubben. Det betyder att vi har en bokutmaning kvar och det är när jag låter slumpen välja. Vi kör igång. Jag ser att jag inte gjort mig i ordningen så jag ska bara göra mig i ordning lite grann och hämta telefonen. Nu så känner jag mig redo. Jag har datorn här och jag har hämtat telefonen. Så vi gör så här att vi sätter igång med en gång. Så ska vi se. 766. Det är ju alldeles för hög siffra, jag måste säga det. Jag fick ju råd om att jag ska låta trycka på knappen, att låta slumpen få välja 3 stycken innan jag tar den som räknas, den siffran som räknas. Trots det så har jag fått höga siffror. Jag har fått höga siffror ganska mycket. Så jag funderar på om jag ska byta app. Till nästa månad så kanske jag byter app. Vi får se om jag kommer ihåg att jag ska byta app. Men jag tror det. Men 766 av 800 böcker är ju ingenting. Men ja, nu fick jag den. Jag orkar inte trycka på en ny knapp. Vi kör 766. 766. Vi kör. Ska vi se. Där. Okej, jag behövde inte gå så långt bak. 766. Good morning midnight. Lily Brooks Dalton. Jag la in den här 28 juli 2023. Alltså i somras. Bara för några månader sedan. Sjukt tråkigt. Men ändå kul. För den här har jag glömt bort. Det här ska vara någon dystopi. Det ska vara någon... jag ska kolla ord. Jag ska läsa lite orden. Okej, hörni. Jag har läst på lite grann. Jag är fortfarande lite förvirrad. Jag vill inte läsa på jättemycket. Ni vet ju hur jag är. Lite slarvigt läst så är det i alla fall en dystopi. Det är science fiction. Det är en person som är astronom. Någonting. Vi får se. Jag ska ju göra en läsvlogg av den här så då kommer jag berätta lite mer ingående när det är väl dags att läsa den. Tråkigt med en bok som inte är så jättedammig. Jag ska byta app till nästa månad tror jag, så hoppas vi på lite lägre siffror. Men då har vi i alla fall ett gäng böcker som jag ser fram emot. Och precis som jag sa förra TBR:en, vi får se om de här böckerna ens blir lästa. Jag har ingen aning om vad som händer. Jag måste ta det lugnt och ta min läsvacka på allvar. Och det innebär att känns det inte rätt just nu så är det inte rätt och då byter jag. Men de här böckerna är de jag verkligen är sugen på just nu. Så vi får se. Hur ser eran TBR för november ut? November ska ju vara lite fokus på facklitteratur. Tycker ni om att läsa facklitteratur? Jag har ju 2 stycken den här månaden redan, så vi får se. Berätta för mig i kommentarsfältet så hörs vi där. Glöm inte ge mig en tumme upp och prenumerera gärna på min kanal om du inte redan gör det. Vi syns. Hej då!